Senden. Fortsätter rakt fram, va? Nej, vi ska inte.
Apúrense, por favor.
enojado. Thank you.
Лапуть где? На кишке. Кирилл. Thank you.
grann där. Och där, så att... Ja, vad fan, när han tror... Alltså, det har satt ena benen över andra. Ja. Så det är som man nästan en kortbrand. Of something very weird and special for the parade. But we won't tell you now, because we're gonna get started with another special thing that's almost as special as this. Is it? Oh my god. I know. I don't remember, what is it? Are you ready to welcome the Phantom of the Chakra? Thank you.
По-любому придется.
his behalf. Thank you.
De går ner där så. De kommer väl upp. Thank you.
det är jätte... Ja, men jag är fortfarande... Hallå. Kulturhuset.
Ha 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 ha!